Tjena sammans, det här är Terrius och jag har fått 50 subs nu. Men jag har inte hunnit förbereda mig riktigt än, så jag har fått väldigt många förslag på vad jag ska göra som 50 subs special. Och också har många klagat på att jag har gått med min stol. Men i alla fall, vi har fått 50 prenumeranter. Vi gick från 45 prenumeranter till 51 på en dag. Det var helt sjukt. Jag hade 45 prenumeranter som kollade på en annan video. Sen en annan, och sen typ 20 minuter. Så gick jag tillbaka till min kanal. Och sen hade jag 50 prenumeranter. Och jag var sjukt glad och jag tänkte att jag måste direkt börja spela in här. Men jag kan inte göra min... Jag kan inte göra min 50 prenumeranter special än. Så här kommer några förslag på vad jag ska göra en 50 prenumeranter special. Ät en hel lök. Äggula och cola i ett glas. Drick ett glas saft utan vatten. En sked peppar. Drick tabasco! Yeah! Ät en rå bit oxfilé. Det är skitgott ska du veta. Det var alla förslag. Rösta. Ni har en röst och ni får inte komma med egna förslag nu. Utan ni får bara rösta på dem som nyss var. De som nyss var här, där jag är. Ni får rösta mellan dem och ja, och den som får fler röster helt enkelt, jag gör min 50 prenumeranter special och jag väljer vad jag ska göra på julafton och då på julafton kommer min special, min 50 special upp att det blir en liten julspecial i YouTube och min 50 special. Så ja, men det var allt för mig idag. Tack för att ni kommenterar, gillar och prenumererar på alla mina videoklipp. Jag kan inte prenumerera på mig. Om det går att prenumerera på mig flera gånger så. Nej men, tack för att ni kommenterar, gillar och prenumererar på mig. Det gör mig sjukt glad och ni ska veta att ju fler prenumeranter jag får, desto roligare blir videorna och desto roligare specialer blir det. Så ja, tack för att ni kollar för typ 50 gången. Hej då! Oj, det blir en spelare under 20 på stopp.